vi befinner oss her i ryggplasktävling. Strängnäs, det är lite strängt i ramarna. Går du ner och filmar? Kör. Heppa! Håll den under så här, så går du ner hela vägen ner nu. Ja, så regisserar vi här. Ja. Peter, känn ångest! Ångest! Du vill ha ångest! Ja, men stanna där, stanna! Du måste ha närbild också. Ja, det gjorde jag. Jag började blöda. Är den på? Den är på! Run, Forrest, run! Nu ska du smälla rygg! Visa balleboll!